Jag vill bara presentera några nyheter från B&B. I all enkelhet så är det här IO-enheter som du kan placera ut egentligen var som helst i terrängen. De kan placeras så att de håller batterikapaciteten under en lång period. Och händer det någonting, då börjar de rapportera. De här jobbar med så kallad mesh-teknik. Så de bygger automatiskt upp ett nätverk sinsemellan som gör att man kan hoppa från enhet till enhet och till sist landa någonstans i en basenhet som skickar datat vidare ut i världen. Bland de här IO-noderna, eller vad man nu vill kalla dem för, så finns det vissa som är aktiva och vissa som är passiva. De aktiva kan man säga, de strömförsörjs, medan de passiva kan vara sådana som bara strömförsörjs med batteri och vaknar då och då bara för att kontrollera, finns det någonting som jag behöver veta om i nätverket eller så. Du kan ha pulsräknare, du kan ha ion, du kan ha analoga produkter 4-20 mA eller liknande. Alla former av sensorer går att koppla till de här och de är antingen med eller utan extern antenn. Tack vare den externa antennkontakten så kan du få en ganska bra räckvidd. Även om de här då jobbar på 2,4 GHz-området. Bra att veta är att för ren konfiguration så trycker du på konfiguration och du når produkten lokalt via Bluetooth ifrån din laptop eller liknande. Så du behöver aldrig koppla det rent fysiskt in i enheten för att konfigurera om den. Okej, jag pratar om meshnet. Man använder alltså ett visst protokoll i luften som säkerställer att vedernät verkligen går fram. Och vedernät kan hoppa antingen den vägen till basen eller den vägen eller på olika sätt ta sig fram till basenheten. Basenheten i det här läget är en 3G-router som i sin tur då är konfigurerad att skicka datat vidare ut i världen. Skulle det vara så att någonting fallerar på vägen så gör inte det så mycket, utan trafiken kan hitta en annan väg helt enkelt. Det här är ett bra sätt att bygga upp nät och man får en robusthet i nätet, du får en intelligent funktion och du kan ha ett stort antal noder i nätet. Tack så mycket.